Kom igen, du har den, du har den. Easy, easy clap 5 star, easy clap. Jag blir kom igen, easy clap 5 star. Nej, varför rekordar du inte inte? Varför rekordar du inte? Jag har instant replay. Jag har instant replay. Bra, bra. La den på min också. Nej, det funkar inte på streamen. Okej. Nej. Ej, bror, Kishi, jag svär. Alltså, du måste köra henne, hon är fett bra. Bror, jag trodde det var tippa. Ja, jag trodde, Fatta två fucking five stars. Jag fick fucking Kishi, bror. That's crazy, men det betyder att den andra du får kommer ju 100% vara han. Back to back 5 star inte. Bro, we crazy alltså. Bro, we crazy. Jag fick att jag måste skriva det alltså. Damn, jag var på väg att säga fucking första. Ja. Fast du öppnade gånger 10. Säg till dem kuss ein. Kuss amak. Kessel amak. Vilken gubbe du har då? Razer. Det är någonting med att få Razer i det här packet alltså. Ja, facts. Jag märkte jag behöver fan mer Bennett än vad jag trodde att jag behövde alltså. Nej! Nej, att du får den. Va? No way. Jag ber att det är Keqing. Jag ber att jag du får Keqing eller Diluc. Jag ber att det är Diluc eller Keqing alltså. Snälla. Bo. Va? No way att du får den på 20. Bro, det tog mig typ fucking 80. Nej! No way! Va? Easy fucking easy achievement. Lelelelele. Easy for the one time one time. Easy 5 star. Easy whale. Easy 5 star. Du kommer ju få en kassa nu. Ja. Det är 100% eftersom jag fick chichi. Eftersom jag fick Kike Danielsson. Kike Danielsson. Danielsson. Daniel. Kan du höra av Kassan? Jonte, du vet att du får inte köra med han. Det är jag som kör. James. I might have done something. Du inte jag inte. Bara en. Vi måste hålla oss. Vi måste hålla oss. Till Inazuma. Vi måste. Jonte. Vi måste hålla oss. Bete dig nu, okej? Okay? Bara en. Bara en gång i tio. Är det här rätt matte? Ja, det är rätt. Det är rätt matte. Ska jag göra det gånger 10 eller en i taget? Nej, gånger 10. Jag säger bara så här, får du en 5 star? Då öppnar jag alla mina jag har nej, nu. Nej. Jo, jag öppnar en 5 star, öppnar men, alla nej, mina. Du kan inte göra. Tills jag får en 5 star. Jo, jag kan visst. Om du får en 5 star nu, då öppnar jag allt tills jag får en 5 star. Men ska jag inte köra gånger 1? Nej, jag bara skojar. Jag tycker inte jag gör det. Men vänta, får du en 5 star nu? Då öppnar jag en gång i 10 också. Jag går in och öppnar en gång i 10. Okej. Kör. Jag kommer döda dig om du får en 5 star. Jag lovar jag kommer döda dig. Jag kommer döda dig. Alltså, jag hatar dig inte. Du är så jävla äcklig. Du är så jävla äcklig. No way. Du är så jävla vidrig. Yes, fuck you inte. Fuck you. Fuck you, ass. Fuck you. Resetta hela den jävla pitti. Jag hatar det. Det jävla wack inte. Men grejen är, öppnar jag en 5 star i det här packet kommer jag också få ett vapen. Alltså helt ärligt. Yes. Fuck you inte. Jag hade hellre tagit en cheat key alltså. Jag hade tagit en cheat. Fuck you inte. Ja. Okej, centrerat helt perfekt. Är du beredd? Ja. No way! No way! Nej! Alltså jag hatar mitt liv, alltså. Rätt åt dig alltså. Fuck you. Varför? Varför? Du sa att jag skulle få ett vapen, det är rätt åt dig. Du har ju din Luke och Keqing redan! Haha, vet du. Såhär, alltså. Alltså, fuck off. Oh. Alltså.